I den här intervjun kommer vi att få en kort inblick i Rueda de Casino och 2 dansare som utövar denna dansform i Malmö. Vi kommer kort gå igenom Ruedans bakgrund och historia och vad dansen har tillfört dansarnas liv. Vad är då Rueda de Casino? Här är en snabb förklaring. Ruedan kan spåras till 1950-talets Kuba och till en klubb som heter Casino Deportivo. Från Kuba började Rueda de Casino långsamt ta sig till Miamis salsa community med migranterna som flydde från Kuba i slutet av 1980-talet och under tidigt 90-tal. Rueda de Casino upplevde där en enorm explosion av popularitet. Idag har dansen spridit sig till Europa och Skandinavien. Rueda de Casino är en underhållande stil av salsa, där par av dansare bildar en cirkel och dansarna utför rörelser som ropas ut av en av dansarna, som kallas för cantante, det vill säga roparen. Dansen innehåller förutom olika steg, byten av partners där partnerna rör sig runt i cirkel till sin nästa partner. Här kommer 2 Malmödansare dela deras upplevelse av Rueda de Casino och dansens betydelse för just den. I Malmö har vi Ricardo och Johanna som är 2 av Malmös egna Rueda de Casino-dansare. Här delar de sina upplevelser kring dansen och ger oss ett urval från deras repertoar. Får vi lov, Johanna och Ricardo? Hej Ricardo. Hej. Så jag tänker bara att du kan kort berätta, vem är du? Jag heter Ricardo Tarida, jag har alltid varit intresserad av musik som var liten, spelat gitarr och trummor, rytmik har jag alltid varit intresserad av. Däremot dans är något som jag har velat göra, men jag har aldrig kunnat dansa och känt dels en okunnighet och dels en blyghet till det. Och 2010, så när jag spelade med en grupp, så var det en dam som spelade harpa och hon tipsade mig om att testa salsa. Jag gick på en första salsa-lektion. Jag var i princip livrädd. För jag ville å ena sidan dansa och lära mig och å andra sidan så var jag väldigt nervös. Men ledaren då som vi hade, han lyckades på något sätt göra så att jag kände mig någorlunda trygg. Och det var 2010 och nu är vi 2020 till och med. Är det, till och med. Så, och sen dess har jag på att dansa salsa och tycker fortfarande att det är lika roligt och ja, ger mig väldigt mycket på olika sätt och vis. Så din danskarriär, professionella eller amatörmässiga danskarriär, är inte speciellt lång då? 10 år? Ja, kan man säga. Så kan man säga. Men du har ju valt en specifik form av salsa som du är mest intresserad av. Kan du berätta lite om den? Det finns en typ av salsa som härstammar från Kuba. Som heter Rueda de Casino. Rueda betyder ju jul på spanska. Och det bygger helt enkelt på att man är jämna par som bildar en cirkel. Och sen finns en person som är cantante, roparen, som ropar olika kommandon som de flesta, eller som alla känner till, eller kanske inte. Och så man kan säga att man dansar synkroniserat men improviserat och samtidigt. Och Rueda de Casino kan man dansa dels i skolor och lära sig, man kan även dansa på socialtillställningar. Att någon spontant drar igång en rueda och så börjar folk liksom forma en cirkel som kan vara liten eller hur stor som helst. Skulle du säga att den dansformen är vanlig? För att det är första gången jag har hört talas om den. Den är ganska vanlig. Den har blivit väldigt poppis ju mer. Som sagt, jag tror den startade någonstans 1956 i Kuba på ett ställe som heter Casino Deportivo. Och det var där man började dansa rueda. Och sen har det utvecklats.
Och det finns ju ett event som heter den internationella flashmob-dagen just för Rueda de Casino. Och den startade 2014. Och jag tror det var senast 2017, och den görs ju årligen. Och den engagerar ungefär, om det är 200 länder i väldigt många olika städer. Så. Och här i Malmö har vi haft då olika typer av flashmobs då, alltså man antingen på den här internationella dagen eller på vilken dag som helst. Där man liksom samlar personer man känner eller inte känner och liksom gör ett event i syfte att sprida då glädje och engagera fler personer och börja dansa. Så att, ja. Jag tänker på de här flashmobben. När du har börjat arrangera de här flashmobben, har det varit utifrån då att den här internationella som du pratade precis om? Ja, det stämmer. Jag var med i en grupp där vi träffas en gång i veckan under 3-4 års tid och övade och Rueda de Casino, och vi var med och skapade då och var med i den här internationella Rueda-dagen då ju. Och jag var med på dem, men sen så tyckte jag det var trevligt att ordna event helt själv. Dels liksom bestämma då, var ska man dansa någonstans, samla folket, så att säga, skapa träningstillfällen, lära känna nya personer som kan hjälpa mig att filma det, ljudtekniker. Och sen så kokar jag ihop allt och gör en liten trevlig video sen, så att det blir ett minne för de som var med och de som inte kunde vara med och kanske tänker att jag vill vara med nästa gång. Kanske. Så. Har det varit svårt att hitta folk som vill engagera sig i de här flashmobsen och salsa Rueda? Inte jättesvårt. Jag känner ganska många personer. Det är nog fördelar med dansen som dansen har gett mig. Jag har träffat väldigt många intressanta personer och mer än vad jag någonsin skulle kunna ana. Och sen är det klart, jag har frågat om jag känner en person. Så frågar jag, känner du någon som skulle kunna tänka sig vara med? Så att var gång jag har ordnat en flashmob, det har varit de senaste 3 åren, då har det varit personer som jag dels känner och sen personer som jag inte känner. Och det är väldigt trevligt tycker jag att personer som inte känner varandra liksom stiftar bekantskap och även med teamet som hjälper mig att filma och så. Vad brukar det vara för åldersspann på de här som är med i de här? Väldigt blandat. Den äldsta personen, en av mina bästa vänner som heter Elmer, han är ju, jag kan inte skulle säga hans ålder, men då kan man nog så. Men man kan säga att vi har ju deltagare som är över 70 år. Och sen har vi de som är strax över 20 år. Och just de här flashmobben, så som jag ser det är inte en renodlad show. Att man är någon form av uppvisning, att allt ska vara fint och perfekt. Utan man vill ju gärna förmedla den här känslan att alla som vill med ganska få kunskaper kan vara med. Och just att åldern spelar egentligen ingen roll. Alltså spelar om man har dansat salsa i 10 år eller man har sett i 6 månader. Kan man lite av grunderna och är med de här träningarna så ska man känna att man kan vara med. Och det ser ju den personen som är ute på stan och tittar, oj, här är de som dansar, och de känner igen sig i de personerna. Så att säga. Det är ett vanligt folk som har roligt. Du sa att de här som dansar då kan ha lite olika bakgrund. Vissa har dansat flera år och andra kanske är helt mer eller mindre nybörjare. Ja. Skulle du säga att vem som helst egentligen kan lära sig att dansa? Lära sig koreografi och lära sig exempelvis då salsa? Så har man ett intresse, om man ägnar tiden, så tror jag man kan bli väldigt duktig på vad som helst. Antingen måla, spela ett instrument och dansa. Jag kunde inte ta 2 steg när jag började dansa en gång i tiden. Men jag hade intresset och jag gav mig katten på att jag skulle bli, inte bäst, men jag skulle bli okej. Så jag kunde liksom gå ut och dansa socialt. Och, det är liksom det bästa forumet att lära sig, så att säga. Och ha roligt dessutom. Och lära känna många personer. Och kanske då också våga bjuda på sig själv? Ja, exakt. För dansen är ju, jag ser det som ett sätt att kommunicera, att ha en konversation med något. Alla har sin dansstil, alla har sitt sätt att uttrycka sig på. Och den ena dansen är inte den andra lik. Och, Jag är lite nyfiken, för jag vet att ibland när man hör människor som går på danskurser så är det svårt att hitta par. Man, kvinna, för det är ofta så man kanske ser dans traditionellt sett, att det ska vara man och kvinna. Ja. Hur har det varit för er i de här dansgruppen med salsa och salsa Rueda och era flashmobs? Har ni jämna par så att säga? Aha, eller är det viktigt överhuvudtaget?
Nej, alltså till exempel om man går till en social event och någon som drar igång en rueda spontant, då kan det vara så att det är väldigt vanligt att det inte går jämnt upp. Men man kan ändå dansa så att säga. Det händer att man inte är jämna par, men man kan ändå dansa och ha roligt ju. Men det är klart att ska man göra vissa turer och vissa kombinationer och figurer så bygger det på att man är jämna par ju. Och det är något jag lånade ganska mycket tid när jag ordnade senaste 3 flashmobs att försöka få jämna par. För att det blir dels blir lättare att dansa och dels blir det lite roligare. Också, så att, och sen finns det ju typ av redan man kan liksom mixa, att man kan blanda så att tjejerna dansar kille och killarna dansar tjej. Och man kan göra alla möjliga typer av kombinationer så att säga. Intressant. De här flashmobben som ni har haft, hur många har du arrangerat hittills? Som jag själv har arrangerat. Som du själv har arrangerat, och vad har de tagit plats? Som jag helt själv har arrangerat har varit 2 stycken. Den senaste var i Triangeln utanför Sankt Johannesplan. Då var vi 30 personer som dansade. Och dessförinnan så var vi på, inte långt ifrån där vi sitter nu, inne i Malmö stadsbibliotek och dansade. Och det är kanske inte mest första stället man tänker att man ska dansa på bland folk som sitter och läser en bok eller en dagens tidning eller sitter och studerar. Att man helt plötsligt kommer 40 personer och börjar dansa salsa. Så att det blir väldigt uppskattat. Hur kom du på den idén att använda stadsbiblioteket som lokal? Jag googlade lite bilder en dag för jag skulle ha lite inspiration för att göra en film om Malmö som inte alls hade koppling till dansen. Och då såg jag Malmö stadsbibliotek fotografier från insidan och tänkte här finns ett stort paketgolv. Och så var jag då tankarna snurra. Och sen så tog jag kontakt med Malmö stadsbibliotek och frågade om de skulle kunna vara intresserade att man arrangerade då. För jag har sett att Malmö stadsbibliotek har väldigt många kulturevent. Så tänker jag att det skulle kunna vara möjligt. Och de var väldigt trevliga och tillmötesgående. Så vi fick ju vara där och filma och så var det en upplevelse för alla som var med. Har du någon ny flashmob inplanerad? Kanske inte vill avslöja för mycket, men har du någon tanke kring nästa? Ja, tankar har man hela tiden. Så det finns, jag har mina tankar och så att det är fullt möjligt att det blir något inom en snar framtid. Så vi i Malmöbor har någonting att se fram emot? Ja, det kan vi säga. Tänker avslutningsvis, vad är det du vill... Är det viktigaste för dig att uppnå med din egen dans, personliga dans när du dansar, men också just den här socialdansen och flashmobben? Vad är ditt mål? Vad vill du uppnå? Jag kan besvara frågan genom att säga vad dansen har gett mig och ger mig. Jag tycker att dansen har gett mig mycket välbefinnande på alla sätt och vis. Mycket glädje. Jag har träffat mer personer än vad man någonsin kan tänka sig. Många av dem har blivit nya vänskaper. Vissa av dem väldigt goda vänner som vi bibehåller. Just det här knyta personer som inte känner varandra tillsammans och göra något tillsammans. Sprida glädje. Jag tror samhället idag det kan inte finnas för mycket glädje. Och sen råkar detta vara ett kulturevent i form av dans. Men någonting jag vill förmedla också när jag lägger ut de här videorna på YouTube eller på andra ställen, det är att uppmuntra folk att göra fler kulturevent. Det kan vara musik, det kan vara, man kan uttrycka sig på olika sätt. Och att just att göra saker tillsammans tycker jag, och ute i det offentliga rummet tycker jag det sänder många bra signaler på alla sätt och vis. Ja. Så att det är, Avslutningsvis, det sista. Vad säger du till de som skulle vilja men inte vågar? Av olika skäl. När det gäller dans. Då har jag sett häng med mig eller några av mina kompisar eller till någon lektion med en socialdans och ta dina första steg. Var med kanske på en flashmob och våga prova. Det är kanske det bästa tips jag kunde ge. Att våga gå, om du verkligen vill lära dig dansa, men gå en skola och ta reda på vilken skola som skulle kunna passa dig bra. Man har, alla skolor är väldigt bra. Alla har sin nisch och så. Men jag tror så länge man känner sig trygg i skolan och vill så ska man absolut ge den en chans. Tack. Tack. Hej. Skulle du vilja börja med att inleda, kanske bara berätta lite om dig själv? Vem är du? Jag heter Johanna och jag har mitt
börjar precis mitt 3:e salsa-år. Så jag är inte så gammal inom salsa. Hur kommer det sig att du valde att börja dansa? Och varför valde du just salsa? Jag har sett en film som handlade om dans. Så jag har lite lovat mig själv att någon gång ska jag våga. Så det var så jag började kolla upp vad det fanns för möjligheter. Och sen så efter ett tag så vågade jag mig dit. Vågade du dig dit själv eller du hade någon i sällskap med dig när du gick? Nej, då gick jag dit själv. Jag tycker om att Vad tufft. Ja, men ja. Hur blev du bemött när du kom till den här salsa-klubben då? Det var en lektion. Så nej, men då alla är nya så alla är lika nervösa tänker jag, eller mer eller mindre. Så det var mest man står där och sen kör det igång och då börjar man liksom okej. Fattar du tycker för dansen direkt? Ja, alltså jag tycker om musiken. Jag har inte lyssnat så mycket på den typen av musik innan. Men alltid tyckt att man hamnar i en annan värld eller ganska snabbt. Hade du lätt för att lära dig koreografin? Ja, men ganska så ändå. Tycker jag. Det är ju det som gör också att man tycker det är roligt. Precis. Det går fortare att lära sig då. Och sen vad var nästa steg efter du hade börjat den här salsa-kursen? Vad har du gjort sen? Det tog ganska lång tid innan jag ens vågade gå ut på socialdans. Och det var också så att jag fick lova mig själv att nu ska det gå dit. Jag försökte väl få med mig någon för att ha något lite stöd, men det gick så där. Så jag visste att ungefär att det kanske kommer vara någon där som jag känner igen, men jag är inte helt säker. Så jag var ganska nöjd med mig själv när jag väl vågade. Sen dess har det väl bara rullat på kan man säga. För det finns ganska många socialdanser att gå på. Och sen, det ena leder till det andra. Och sen när det gäller de här salsa flashmob, hur blev du involverad i det? Hur kommer det sig? Ja, jag har egentligen inte dansat så mycket rueda. Utan någon gång på någon lektion så hade de det för att man skulle få testa på. Så det var ungefär min erfarenhet. Så fick jag förfrågan om att vara med och jag tänkte att det får jag väl testa också då. Det kan ju bara bli kul. Och hur snabbt var detta efter att du hade börjat med salsan? Du hade dansat i kanske 3 år. 2 år eller något sånt. Och vad var din första salsa rueda upplevelse? Vad var den för någonstans? Alltså jag hade testat lite innan så jag kunde några turer kring, men det var ju mycket som var nytt så då tänker man ju oj, hur ska det gå? För där är det ju mer ett lagarbete och om det blir fel så har man ju den här känslan att oj nu förstör jag. Men sen får man ju tänka att men vi är här för kul och hjälpas åt. Sen den första flashmobben du har varit med i, vilken var det? Det var vid Triangeln, den senaste. Och hur kändes det innan ni startade? Jag var nog mer nervös innan, men på själva dagen ganska lugn. Men just kanske för att jag inte hade varit med innan så vet man inte vad man ska förvänta sig. Är du nöjd med din insats och hur det gick sen? Ja, men jag tycker att jag dansar som jag tänker att jag gör. Varken bättre eller sämre. Så det var skönt att se. Sen var det roligt med hela gänget och träffa en massa folk. Och, man får lite mer tid att prata för när man är på socialdans så kanske man mest dansar faktiskt. Eller man säger lite hej och hej då. Men, gav det dig mer smak? Ja, alltså det är roligt att göra saker det är en grupp som gör någonting väldigt tillfälligt och fokuserar på någonting. Så det är väldigt kul för jag har inte gjort så mycket sådana aktiviteter innan. Märkte du någonting av reaktionerna eftersom det var en öppen plats, offentlig plats, så fanns det många människor som passerade men också många som stannade till. Hann du få några reaktioner från de som stannade till och tittade? Nej, alltså jag var väl medveten om att de var där men jag var nog ganska inne i det jag gjorde.
det är mer efteråt kanske att man har fått, att någon har kollat eller... Tänker du, jag utgår ifrån att du tänker vara med på fler flashmobs då framöver. Är det någonting inplanerat? Jag vet inte, vi får se. Vi får se. Ja. Tänker samma fråga då, just att hur tänker du kring själva dansen? Vad har det gett dig? Alltså salsa rueda och här är gemenskapen du får igenom de här socialdanserna och de här flashmobben. Vad har det gett dig personligen? Ja, för mig har det varit ett sätt att träffa människor och bara komma ut och just träffa olika typer av människor, alltså olika åldrar och så därför att jag inte haft det så naturligt i min fritid innan. Så det har gett mig väldigt mycket på det planet. Så det tycker jag är en del av det som är ganska stor men som man kanske inte tänker så mycket på. Man tänker mest på dansen i första hand. Och sen att det finns ju inget som får mig att släppa allt oavsett hur jag mår som en bra danskväll. Ja. Du sa lite i början att du var lite kanske blyg eller inte vågade riktigt. Men du gjorde det ändå, du valde ändå att ta lektioner i salsa och sen har det utvecklats till det här socialdans och flashmob och allt det här. Skulle du kunna säga att du har bättre självförtroende? Att du är lite mer våghalsig nu än vad du kanske var? Ja, men så tänker jag att det är med det mesta man testar när man efter ett tag får man lite mer självförtroende. Sen vissa dagar såklart så har man ju en dålig dansdag och det kan man, när man har en bra dansdag då kan man bli väldigt glad men en dålig dansdag så kan man bli väldigt arg eller frustrerad. Vad är en dålig dansdag? Det är väl när man är för trött eller man är ofokuserad. Man är någonstans i tanken. Och motsatsen då, en bra dansdag, vad skulle det resultera i? Ja, då efteråt så är det som svårt att komma ner på jorden. Det tar ganska lång tid innan jag har landat. Så, avslutningsvis, vad skulle du säga till dem som då inte vågar, men kanske har varit i din situation att man skulle vilja och är lite intresserad men man vågar inte ta steget? Vad skulle du säga till dem? Ta med dig kanske en vän, det kanske hjälper. Eller försök att hitta en dansskola där man känner att stämningen känns rätt för dig. Så, för det är lite olika hur de har för ton eller ja, sådär. Så då kan man ju ta det på den nivån ännu mer som man är på. Man kan vila lite om man behöver det. Tack. Tack. Johanna och Ricardo, hur känner ni varandra? Vad ska man säga? Ska vi säga det är genom dansen? Ja, genom dansen. Och sammanträffande. Ja. När träffades ni via dansen? Hur länge sedan är det? Det är väl ungefär lika länge som jag har dansat egentligen, om man ska vara noga. Ja. För du hjälper till mycket. Ja, till och från. Som hjälpdansare. Till och från. Så ungefär 3 år har ni känt varandra? Nej, men det var kanske... Eller ni hamnade i samma kretsar så att säga? Ja. För ungefär 3 år sedan. Och då har du varit igenom de här danskretsarna. Men någonstans under de här tiden när ni har dansat så har någonting hänt? Då blev ni lite mer än kanske bara danspartners? Ja. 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 Vad hände då? Vad skulle du, Ricardo, säga om Johanna? Vad är det bästa med henne som danspartner? Hon är väldigt glad och spontan. Och det är mycket gott jag kan säga om dig. Men det är ju... Nej, men väldigt, om vi pratar dansmässigt så jag tyckte det var väldigt roligt att dansa med. Och väldigt spontan. Och man märker att du verkligen älskar att dansa. Att man ser det på ditt ansikte. Liksom att du verkligen... wow, det här är riktigt skoj. Och sen är det mycket annat som är
Trevligt med dig också. Ja. Jättetrevligt. Ja. Vad säger du, Johanna då? Innan jag lärde känna dig så var det ju så att du var med mycket och hjälpte till, men också försökte få med folk ut och våga. Och det är ju bra när man är ny. Att någon är och drar lite och försöker att det är inte så farligt. Ni kan följa med här. Men också att när vi väl är ute och dansar, att det har slått mig från början att du är så generös. För det är klart att vi som är nya kanske inte, alltså vi är ju nya så det kanske inte flyter så bra. Men att du ändå tar av din danskväll och dansar ganska många sådana danser ändå. Så det är väldigt generöst. Vad har ni för mål framöver när det gäller salsan? Salsa Rueda. Salsan, förutom redan, jag försöker väl bara att bli bättre och testa alla olika, för det, ju mer man lär sig desto mer inser man ju att man inte kan, eller alltså att hur mycket man har lärt sig. Så det ser jag fram emot. Men sen redan känns som att den är här inne. Jag personligen tycker att det är ju, alltså man vill ju alltid utvecklas. Det är klart man vill utveckla sin dans och kanske pröva på olika stilar, men det viktigaste av allt tror jag liksom att ha sin egen, när man dansar socialt, att ha sin egen stil och inte försöka efterlikna någon annan, utan att man kan i början kanske liksom göra det som man har läst på lektionen såklart. Man vill liksom sätta de här nya turerna och så, men att man inte dansar som jag brukar säga på autopilot, utan att man liksom verkligen känner in musiken, och varje dans är unik, varje person är unik. Varje dag är helt annorlunda, och att man liksom vågar improvisera och något jag så tycker också att för mig så finns inget som är rätt och fel i en socialdansgolv. Det finns ju kanske på en lektion att det här steget var inte rätt, utan det är bara liksom dansa vidare och se glad ut och alltså verkligen njuta av stunden. Det är därför man är där, för att alltså roligt på riktigt. Så våga skapa tycker jag är viktigt. Och det tycker jag också om att skapa och pröva på nya steg och leka lite och så. Vi diskuterade det igår, att som förare så har du ju större möjligheter att ta in, alltså spexa till det. Följaren kan ju göra det när man är fri, eller hur man ska säga. Men jag kan ju inte kanske säga nu gör vi det här. Alltså, jag kan inte förmedla det. Så. Jag kanske får börja föra istället. Det kan man göra. Ja. Det är vanligt att man kan skifta. Rent praktiskt, brukar ni träna, dansa, salsa fortfarande varje vecka? Alltså har ni någon regelbundenhet i just det här med träningen? Jag går på lektion 1 gång i veckan. Så det är väl, och sen det plus socialdans då. Du då, Ricardo? Jag har tagit en paus från lektionerna för att inte låsa mig fast att bara göra det som man gör på lektionen. Men jag ska kanske eventuellt starta nytt, att börja gå på lektioner. Men jag kommer alltid fortsätta att dansa så länge jag finns, för det tycker jag det ger mig väldigt mycket. Så att det är ju, ja. Som dansare då, salsa-dansare, finns det något resmål som ni skulle kunna ha som ett mål då tillsammans för att åka iväg och dansa och njuta av livet och kanske lära sig lite mer från ett annat perspektiv kring dansen? Finns det något sånt resmål? Inte som vi har diskuterat, men sen när du har dansat mycket när du har varit än du är. Och nu när jag har varit med dig så har jag också fått följa med. De flesta storstäderna, även små städer, finns ju oftast något ställe som man kan dansa salsa, bachata och rueda. Så att det är bara, och det som är så härligt att utan att kanske kunna språket, man åker till ett nytt land, en ny stad, och så kollar man då på internet, där finns det socialdans. Bara komma in där och börja dansa, och det är verkligen häftigt, milt sagt. Jag tänkte just på den här salsa rueda som har sitt ursprung i Kuba. Det var så, va? Kanske tänka att det hade ju varit ett intressant resmål. Jag tror när vi har pratat om just Kuba,
Inte bara för dansens skull utan som landat. Det är ett resonemang som skulle vara väldigt intressant. Och sen så kan vi ju språket som underlättar ju. Så att Kan du också spanska? Nej, men jag försöker lära mig. Så dansen har inte bara givit er glädje och motion och nya vänner och bekantskaper utan även andra dimensioner av livet. Ni två har ju hittat varandra genom dansen. På något sätt har det stärkt kanske också ert förhållande just att ni har ett stort gemensamt intresse. Ja, sen har vi har många intressen också förutom dansen, men jag tror att socialdansen är ett sätt eller dans överlag att träffa personer på ett avslappnat sätt. Till skillnad från man går på kanske disco eller klubb så är det kanske en annan atmosfär, en annan stämning. Men att man möter personer på ett avslappnat sätt, det tror jag ändå man kan få öppna upp sig och vara med sig själv kanske på ett helt annat sätt. Ricardo och Johanna, hur skulle ni vilja sammanfatta just det här med Salsa Rueda och era flashmob ni har varit med i och planerar framöver? Vad har det tillfört förutom er själva, de som också är med och dansar och de som står och tittar på? Jag tänker rent spontant att en flashmob eller spontana kulturevent är ett sätt att berika en stads kulturutbud på ett väldigt fint sätt. Och det visar att vem som helst kan verkligen skapa ett event och man kan göra det själv, men det är ännu finare när man gör det tillsammans med andra personer. Och när jag har pratat med de som varit med till exempel på flashmob som dansat, de berättade hur pass glada de är, hur mycket det har gett dem, inte bara flashmob som sen utan träningarna inför att man gör något, just gemenskapen. Och de som kanske tittar på den här spontana publiken tänker, men vad är det här för dans? Var kan man dansa den här dansen? Så att det växer nyfikenhet också. Så det finns... Du har väl fått frågan om hur ofta ni dansar i biblioteket? Ja, jag stämmer efter flashmob på biblioteket. Då var det någon som frågade mig, ett par, tre personer som vilken dag i veckan och vilken tid det är som man dansar. Så fick jag förklara, det här är ju så att säga engångstillfälle. Det var ju, jag tror inte det blir så uppskattat att man dansar varje tisdag en viss tid där inne. Avslutningsvis så kanske ni skulle kunna bjuda på en liten dans. Ja, det skulle vi kunna göra. Men en sista fråga, Pam, när ska du börja dansa salsa? Ja, det är en annan femma. Jag har 2 högerfötter eller vänsterfötter eller vad de brukar säga. Och jag har en avslutande fråga då. Jag undrar, regissören som ligger bakom den här lilla videon, när ska han börja dansa salsa då? Så fort jag klippt färdig film. Okej.
att få ett meddelande när vi släpper nya videor, tryck på bellknappen. För att stödja oss i vårt arbete med framtida videosläpp på vår YouTube-kanal, tryck på subscribe-knappen. Och framförallt, tryck på like-knappen om du gillar vårt innehåll. Tack!